Ja, då ska jag gå igenom lite lösningar på matematik 1b, kapitel 3 som handlar om uttryck och ekvationer. Första uppgiften jag går igenom är 3105a. Och då ska vi förenkla ett uttryck som ser ut så här. 4x plus 3x plus 6 minus 2. Och en förenkling, då vill vi få ner den här raden. Då vill vi inte ha så långt, utan då kan man kolla på de som är likadana. Och xen är ju likadana här. De här har inga x. Då kan vi göra någonting med de här xen. Säg att det är bananer och det där är äpple. Man kan inte para ihop bananer och äpple, utan man måste hålla dem isär. 4x plus 3x står det. Det är ju 7x. Och plus 6 minus 2 blir ju plus 4. Titta, nu har vi fått ner det. Hela denna raden blev bara det där lilla. Vi gör en till. 5a plus 10. 5a plus 10. Minus 3a. Minus 3a. Minus 9. Vilka är det vi kan lägga ihop och vilka är det vi inte kan lägga ihop här? Ja, jag brukar sätta ett litet streck under så vet jag att jag har tagit denna. 5a. Där har jag inga a. Här står det minus 3a. Hur många a får vi till det? Ja, då får vi ju 2a. 10 plus 10 står det. Tecknet innan är ganska viktigt för att veta om det är plus eller minus. Plus 10 minus 9. Det blir ju plus 1. Då fick vi det här lilla ifrån den där långa. C och D räknar du själv, tycker jag. 3106. C och D är alltså samma sätt som du gör som jag har gjort här. Vilket värde har uttrycket? Då får vi ett uttryck 2x plus 1. Skriver ni ner den så, tycker jag. Och sen står det när x är lika med 4. Det här är A-uppgiften. X är lika med 4. Och måste du se, det här är uttrycket som jag utgår ifrån hela tiden. Där utgår jag ifrån. Och när x är lika med 4, alltså x är samma sak som en 4. Då borde man ju kunna byta ut det här xet mot en 4. Mellan 2an och x, när de står så, då är det alltid gånger emellan, eller multiplikation. Och då byter ut det här xet mot en 4 och räknar ut det. 2 gånger 4 plus 1. Och här är räknereglerna. Vilket går först? Vilken räknesätt? Jo, det är ju alltid multiplikation före plus. Eller addition. 2 gånger 4 är 8 plus 1 som är 9. Där har du räknat ut det. Jag gör B också. Samma uttryck. Detta kan ju ändras. Så det måste man ha koll på. Skriv ner det först. Sen har jag x är lika med 10. Ja, x är alltså samma sak som en 10. Och när jag ska räkna ut något, då vill jag ju få en siffra som svar. Måste jag byta ut det där xet mot en 10 här. 2 gånger 10 plus 1. Och här var räknereglerna. 2 gånger 10 är 20 plus 1 som är 21. Ja. Jag tror att jag kan göra D här också. C löser du på egen hand. Men då har vi x är lika med minus 3. Samma uttryck. Men att x är lika med ett negativt tal här. Ja, vi sätter in precis på samma sätt. Att x är samma sak som minus 3. Plus 1 ska det vara där. 2 gånger minus 3. Det blir ett negativt tal för vi har bara ett minustecken att gånga med. Så det blir minus 6 plus 1. Som blir minus 5. Lite dåligt plustecken där, men det ser du i uttrycket att det står en plusetta där. Och det ska ju självklart stå en plusetta där med. Så gör vi den. 3107. Står det så här. Om man hyr en skylift i x dagar kostar det 400 plus 500x. Jaha. 400 plus 500x. Vad kostar det att hyra skyliften i 2 dagar? Ja, då har ju ditt uttryck här. Och sen står det i uppgiften att x
dagar. Alltså x är lika med dagar. Och hur många dagar är det? Jo, det är 2 dagar. Då ska vi utnyttja det här uttrycket vi har fått och sätta in 2 dagar. Alltså x är samma sak som en 2 här. Här sa jag att det är gånger emellan, multiplikationer emellan. Då räknar vi ut det. 400 plus 500 gånger 2. Och ops, säger jag nu. Ta inte 400 plus 500 gånger 2. För då har du tagit addition före multiplikation. Räknereglerna får du aldrig glömma. Multiplikation kommer före. Det där PDMAS, minnesregeln som jag har gått igenom innan. PDMAS. Så det blir ju alltså 400 plus 1000 som är lika med 1400. Inte något annat. B löser du själv, det är en vecka. Och då är det ju hur många dagar är en vecka. Ja, får du lista ut då. 3108. Vilket värde har uttrycket 80x minus 120 när x är lika med 4? Ja, då skriver vi ner vårt uttryck vi har. 80x minus 120. Här har vi vårt uttryck. Och x ska vara lika med 4. Precis på samma sätt som vi har gjort innan. X är samma sak som med 4. Då vad gör vi då? Jo, vi byter ut x mot en 4. Och räknar ut det. 80 gånger 4 är 320. Minus 120. Jag kan skriva 320 minus 120. Som blir 200. Ska vi göra D. B och C klarar du själv. D. 1750. Du klarar den här själv också tror jag. Minus 0,12x. Där har vi vårt uttryck. Och x är hela 1000. Ja. Hur gör du? Hur har du gjort innan? Jo, uttrycket har du. Och x är samma sak som 1000. Vi byter ut x mot 1000. 1750 minus 0,12 gånger 1000. Och då får du inte ta subtraktionen här före multiplikation. För P det är mas. P parentes M multiplikation. Ja, division först, sen multiplikation, addition, subtraktion. Okej. 1750 minus 0,12 gånger 1000. Ja, flytta decimaltecknet. När man gångar med nolla så ska vi flytta det 3 steg åt höger. 1, 2, får vi lägga till en nolla här. 3, så blir det 120. Och detta blir 1630. Okej. Jag hoppas att det har hjälpt dig i detta. Du klarar nog det här galant. Tack!